Hej och välkomna till en ny video. Och idag så ska vi spela Broken Bones i nästan över typ en timme. Så vi kommer nog hinna låsa upp någon ny level, tror jag. Kanske till och med på det andra berget. Jag såg en bandycam räcker hela vägen till videon, så hej och välkomna till en ny video, och idag så spelar vi Broken Bones, och det blev redan bra på direkten här. 140 ben har vi. Vi har ju också något som heter Firework. Den. Så. Boom. Och sen har vi någon som är väldigt lik Firework, vilket är den. Så. Sen har vi någon som är den där, och då flyger man lite upp. Vänta, det är låg gravitation. Okej, så ni ser allt det där. Hur mycket tror ni vi kan få? Va? Åh! Oh! Där, 183 ben. Det är, eller 100.083 ben. När lås upp om 56 minuter. Tror du vi kan låsa upp den? Hinner vi låsa upp den i den här videon? Vi får se innan maten kommer. Så vi kommer typ på i denna video kunna låsa upp många fireworks. Så det blir 6 rundor typ om ni bara vill se fireworks. Eller kanske lite mindre. Klockan är just nu 15.54. Det kan bli typ, om vi har tur om lagar klockan 17 middag, då kanske vi hinner spela i en timme, men vi kanske inte hinner göra det. Jag också inte hostig nu. Jag är inte förkyld, men inte just detta läge. Jag typ för några minuter sen så gick jag hem ifrån skolan 15.54 klockan, och firework låser upp om 7 minuter. Så vi har bara spelat in i 3 minuter. Det är ingenting jämfört med hur mycket vi ska spela. Vi kommer inte heller att klippa, tror jag, i denna video, för att vi kommer inte att palla. Det kommer att ta alldeles för lång tid. Det kommer att ta typ en månad att klippa detta. Så det kommer att hinna komma massa videos emellan för det här. Ja. Oh, så är ni det där. Och det där var vackert. Och lägga in lite typ tillbakablickar och grejer om jag säger något konstigt. 1.450.000 kan vi uppgradera. Nej, det gör vi inte. Jag tänker att vi kanske ska gå tillbaka till originalberget. Eller vänta, hur gör vi det? Kan vi inte göra. Okej, här klickar man på mappar. Så alltså, jag undrar, när man har låst upp den här, kan man då gå vidare? Det känns som att man på något sätt borde kunna göra det. Alltså, tänk om vi låser upp typ samma nivå på Sanka City som här. Här har jag ju också en ny taktik. Jag har ingen taktik på typ Sanka City. Det är därför jag tar så ofta det berget nu. Jag tänker inte heller ta det så ofta. Jag vill för någon anledning inte heller hitta taktiker på det berget. ja. Det är lite knasigt. Oh, där ser ni. Det går väldigt bra. Oh nej. Jag skulle ha stannat upp mer. Alltså, det går ju bättre om man bara boom. Ja, där blev det lite suddigt. Vi blev trädet, vi under trädet. Så, vi har en liten picknick här. Och jag ligger och solar under trädet. 120 000, det var nästan som den här jättebra grundan. Så. Det är en liten istunnel man kan åka igenom. Men jag vill att vi ska få ganska många pengar. Och det får man typ inga pengar av. Så, ja, vi...
Jag trodde att vi skulle få mer poäng, men det fick vi inte. Där fick jag mer poäng än där. Eller fick jag samma där? Jag vet inte riktigt. Jag kanske fick 2 hjärnskakningar. Undrar hur man kan göra det. Då har man väl brytit en hjärna. Så då kan man väl inte bryta 2 hjärnor. Kolla trädet. Jag har inte tänkt på den där grafiken i det här spelet. Så man kan ju se här. Det är Swiss Anka City och UFOt och allt. Och där borta ser man, där är man asa högt upp. Jag har sett någon som använder ballong och fireworks samtidigt. Då flyger de typ över 1000 meter upp. Då är de typ högre upp än där. Det är helt galet. Gud vad jag hostar. Herregud. Nej, nu går det här inte så jättebra. Jag flög upp för gången. Hej då, hej gången. Eller, ja, hej. Snart vill jag att vi upplåser firework. För det här går inte superbra. För bara 43 000, vänta. Den kommer om 3 minuter. Okej, vi kan fortsätta hoppa här lite. Det här blir bra, men det är väldigt, man vet liksom inte om det ska bli bra eller dåligt. Jag gjorde värsta snurren i luften. Aj. Det var gräs där och sen kom det sten, gräs och sten. Ni kanske hörde det där, men jag försökte gå bort, jag vill inte visa att Jag vill inte att ni ska tro att jag är asaförkyld bara för att jag hostar som en galning. Va? Jag bara... Vad hände där? Jag är under hela den där kartan. Till och med huset står konstigt där. Vi bara kollar under alla kartor. Aj. Känna oj. Hur mår du? Benet. Gud vad. Det åker ju igenom. Eller foten åker igenom benet. Inte benet åker igenom benet. Det hade ju varit nasigt. Jag måste firework. Några hopp till. Sen borde firework vara uppblåst. Backflip. Tråkig flip. Alltså det går väldigt dåligt där nu. Jag vet inte om det är en superbra taktik eller inte. För här går det ju typ lika bra. Jag vet inte, jag slår ju i mig jättehårt där. Man kan verkligen kontrollera sig i luften. Jag flyger över sjön. Hej då sjön. Jag sitter där uppe på berget. 18 meter ner om man räknar mer ner i sjön. Kan man få minus? Jag ska se det när jag hamnar i sjön. Eller det är noll som fortsätter att upprepas. Vi ska se. Där faller jag sådär mycket. Så. Vänta. Nej. Vänta. Jag ska se. Ja, 0 meter. Jag vet inte riktigt vad det är för något, men det är väl något coolt. Alltså man kan ju se olika bergen. Det är högre upp beroende på vad det är för berg. Och jag sitter och hänger här. Jag sitter och hänger och klänger. Alltså jag tror vi snart... Jag tror vi kan ta upp en annan nivå på Sunken City nu, men... Vi sparar ännu mer. Nu borde väl firework vara uppblåst. Jag tycker ni. 40 000, nice. Om vi kollar. Ja, om 45 sekunder. Jag tänker att vi byter banan så kör vi en gång. För det hinner typ hända på många sekunder. Ja, ni ser där att jag kan uppblåsa den där. Sen av ett tag kan jag uppblåsa level 5. Så. Vi ska se här nu.
nu borde Firework ha kommit. Vi kör en gång till, sen tar vi Firework. Eller vänta, Firework kanske upplås. Vi struntar i det denna runda. Det går ändå så dåligt. Så, boom, boom. Boom. 160 ben, 100, så, boom. Jag tror inte fick någon hjärnskakning någonstans på den här banan, så vi... Ja, vi kör nästa. Så. Boom. Boom. Så, nu klickar vi fram Firework. Om vi vill ha det som vi vill ha. Oh my god, varför blir det så där för, va? Varför bröt jag också bara ett ben av det där? Det är jätteknasigt. Jag har 68 ben. Oh, jag fick över 100 000. Alltså, jag kanske är sjuk. Där uppe vill man ju vara. Jag vet 2 miljoner nu, så... Ja, det är ju ganska bra. Så, vi landar ner på isen. Jag tror inte det ger supermycket skala, så jag vet inte varför vi gjorde det. Men ni ser att jag är i tredje plats. Vi går till den här månaden. Så ni ser, snart kan vi upplåsa den där. Det hade ju varit knasigt om vi upplåste någon knasig nivå nu. Ja. Alltså, det är ju is här och sen är snö där. Det är snö typ 2 nivåer före. Sen är det is där och sen bara sten där. Så, ja, det är lite knasigt. Herregud vad jag hostar idag. Wow! Jag flög till mig under berget. Som är suddigt där. Hur mycket får vi dö nu för det där? Det måste vi få jättemycket för. 142 000. Nu kan vi väl låsa upp... Ja, vi kan låsa upp den. Sen den. Så jag tror vi kommer att råda med någonstans i denna video. Just det! Det här jag har glömt bort. Det här har jag glömt bort för någon anledning. Men det kan man inte få när man är på det där berget. Det finns en tunnel där inne. Det upptäckte jag när på den tiden jag hade ballong. Det var en härlig tid, den tiden. Herregud, oh my god. Först så blev det sen så, som blev det så. 137 000, jag trodde vi skulle få mer. Vänta. Vi går hit. Om vi låser upp den här nivån så är det ju riktigt bra. Och coolt och tufft. Okej, nu blir det samma fall fast typ... Vänta, vi går på berget, så... Okej. Vi går upp hit. Så, vi är här på... Då ska vi hoppa ner i tunneln. Så... Vänta, vart är isen? Jag ser inte... Oh, här! Kolla! Jag tror jag aldrig har visat er det här, men ser ni? Det här är ju helt galet! Och så kommer man ut här. Och här och härligt. Jag tror ingen har sett det där, men... Ja, nu har jag visat det i alla fall. Jag tror vi får mindre pengar för det där, men det var en liten cool grej jag ville visa er.
31 000 fick vi bara. Det var inte superbra. Vi har över 2 miljoner nu. Nu har vi typ spelat in en... Hur en hel video kan vara lång. Ungefär. Den tiden. Nej, det där blev inte så bra. Varför blev det... Oh, men det där blev däremot ganska bra. Och det där blev helt okej. Så, och vi är under i skuggan. Jag ramlar ner och typ bubbigar samtidigt. Ordar som i hand som kommer. Hallå? Hallå, hallå, hallå. Nu gör vi så. Där. Hur mycket klockan är? 16 någonting. Jag har snart spelat i 20 minuter, vilket är gräns för redigering. Så om Jonathan skulle redigera så kommer han nog sluta redigera snart. Så, nej, det där gick inte superbra, men vi får se hur mycket poäng vi får ändå. Det är ju bra. Du, ja, sådär kan väl hända. Oh, jag gled på huvudet. Hej, hörru, ost, makaron, svamp, bobs, äckel, potta, kung. Jag vet inte, det är väldigt mycket. Level 26, level mitten av level 26. Oh, jag bara gick ut. Såg ni det där, eller? Mm, nej, varför blir det inte så bra för när jag går där på? Vänta, ja, om 3 minuter. Oh, jag stannar tydligen inte där. Man kan ju gå in i första persons vy. Jag tror jag har visat det här er någon gång, men ni ser. Så snurrigt. Om jag aldrig har visat det någon gång, varför inte testa det? First person när vi åker i tunneln, det hade ju varit kul. Aj, vänta, vart är mitt... här. Det är supersnurrigt verkligen. Vi får vara lite försiktiga när vi går här så inte min kamera blir helt trasig. Herregud vad den är skakig och så. Och nej, här tror jag vi inte än. Hopp, hopp, hopp och hopp. Och hopp, och hopp, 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 hopp. Hopp, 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 hopp. Och så. Det är lite svårt hur man styr här. Men jag tror vi borde lyckas på det här. Nej, nu kommer vi börja starta. Nej. Jag tror det är bättre att vi går in i första persons vy när vi väl är så där. Japp. Det gick ju inte superbra med first person, så vi kan gå in i first person när vi är i själva tunneln senare. Eller ja, det får vi väl göra. Boom. Boom. 176 ben har jag än så länge brutit. Boom. Boom. Jag bröt inget ben av det där. Så vi får se hur mycket jag får av det där. Så många ben. Eller så många pengar. Japp. Vart ska jag gå? Här. Nu måste jag väl ha spelat in i typ 20 minuter. Kanske inte riktigt än, men ganska snart. Nej, vad? Det hände ingenting av det där. Bara 17 ben, det var ju asadåligt. Det är bättre att landa. Oh my. 17 ben. Ja, det blev bara 17 ben. 90 ben av det där också. Så jag bara... jag bara dök in i stenen. Så vi är katt. Katt är level 32. Heja katt, för att du är så bra katt.
Jag tror katter på ett annat berg. Och nu, va? Vänta. Det hände bara så för att det var lite längre ner. Liksom, oh. Åh, det blev suddigt där. Det såg så coolt ut när det var suddigt. Bara rulla ner för gräsmattan. Det bröt jag nog inga ben av. Kanske stukade något för att ramla på en sten något och så stukade jag foten typ. Det var den där lila betyder. Det tror jag inga joints. Discolor 4 joints. 1, 2, 3, 4. Det är väl det heter joints. Jag vet inte vad det är på svenska för något. För jag kan ingen engelska. Och där har vi en bergsklippa. Nej! Ja, då är det bäst att jag stannar kvar här, för jag tror jag ändå inte kommer få något superbra. 16.13, för när vi började spela in så var det för typ 16 minuter sedan. Jag vet inte riktigt. Men... Ja, det tror jag det var. Nej, men va? Nej, jag bröt inte så många ben. Oj, där stannar jag. Nu är 628 nedfall. Jag skulle vilja få ett sånt här rekord för att jag faller så långt ner. Då vill jag också hamna på en sån här stenrackare. En stöd. Oh, vänta, får jag 491 meter faller jag ner på marken och det var typ 17 meter kvar, eller 18 eller 17, kanske 19. Så jag hann inte riktigt se, men ni får väl själva spola upp det där i slow motion och se. Det där gick ändå helt okej, så snart borde vi ha låst upp firework igen. Boom! Kaboom, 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 kaboom! Jag flyger in i väggen och sen flyger jag hit. Så... jag har bröt 92 leder. 2 meter var det kvar till botten. Jag håller på att säga botten. Jag vet inte vad jag snackar om. Så vi går in på maps. Så vi har 5 kostar 5 miljoner, när kostar 15 miljoner sista på den. Herregud. Oh my god. Kostar den här 3,6 miljoner. Jag tänker att videon kanske nej. Videon kanske slutar när jag ska vara där. Så vi går hit. Det är för mycket. Vi går hit och hoppar. Så vi har ganska många pengar. Vi ska se. Aktiv. Den är till och med aktiv. Herregud. Den är, det är typ 15 minuter tills den kommer. Eller så är det samma. Jag vet inte riktigt. Så herregud. Så sen gör vi den också. Så där, jag bröt bara ett ben av det där. Men 191 ben i alla fall. Det är inte som om man går på stan och snubblar, då bryter man inte direkt 191 ben och blir helt lös i benen, liksom blir till gelé. Ni kan hoppa en runda till för att fira att vi snart, vi kommer nog nästa fall att få 3 miljoner. Ja, det tror jag verkligen att vi kommer att få på grund av det där alltså.
204 ben. Oh my god, vad nära var 206. Det gick bättre än Firework. 144 ben, yes. Vi fick verkligen över 3 miljoner. Alltså, jag tror vi kommer kunna upplåsa det där i den dagens video. Till och med 4 miljoner. Nu hör jag att de håller på med maten. Oj, jag tappar fjärrkontrollen. Genom om det står chatt eller katt. Jag vet inte riktigt. Men vi kanske... Men vi får lista ut vad det står. Det var väldigt långt ner det där. Boom. Vi sitter i ett träd där och hänger. Tja, vill någon med picknick med mig? Jag vill inte vara på picknick nu. Så nu sticker vi. Hej då! Det är en gubbe som springer helt naken på bilden. Jag vet inte om ni har lagt märke till det, men... Ja, det är det faktiskt. Oj! Ja, det spelar ingen roll riktigt. Oh, tjena! Ni är den första leven. Hello, vill era noobs. Oj. Kan vi nå 100 åtminstone? Nej, vi når inte ens 100. Jo, det nådde vi. 6 ben bara på det där. Så... Aj. Vad ser det ut? Oj, jag är jätteglad. Hej, så där många ben har jag. Brytigt. Tänk om jag kan få level 27. Nej då. Hej då med dig. Så, innan fireworks låser upp så också. Jag tror vi inte kommer att hinna det. Wow, okej. Jag lag mig. Jag bara faller på stenen, studsar upp, lag mig där. Ja, jag bröt inte så många ben av det där, men det här var väldigt sjukt. Det finns ju 2 hål på den här banan. Ett i den där, ser ni. Det ser fyrkantigt ut nu, men ja. Gör det för er. Oh, jag stod så in i den osynliga väggen också. Och grejer. Och 117 ben. Och 126 ben. Jag vet det där. Dansku. Är det någon som heter? Kanske inte. Jag bara försökte visa att det var många U:n i det namnet. Men det kanske inte riktigt var så många U:n. Jag kanske bara överdrev. Boomly, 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 bang, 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 bang. Nu åker vi hit. Jag har snart låst upp firework om 5 minuter. Ja. Jag tänker att vi går till den andra leveln. Det verkar som att, eller den till sista leveln. Det verkar som att den är väldigt bra. Den kan man alltså mycket på. Vi, nästa nivå kommer att vara på is faktiskt. Det är ganska sjukt. Oj, 93 ben bara på det där, ser ni. Ser ni vad bra? Den är mycket bättre än det andra berget. Oj, jag bröt redan 82 ben. Oh, jag bröt en massa med såna ben. Och där bröt jag några såna. Nej, jag bröt mer såna än såna. Oh, när man glider på stenar så bryter man mycket gula den i mitten benen. Om ni kollar på sidorna. Där ser man benen. Hur brutna de är och så. Oh, jag bröt bara 8 ben. Oh, 8. Så, samma som liksom, ah, coolt. Oj, 205 ben. Tror ni vi kan få 600? Det tror jag vi kan få. Va? What the? Oj, jag bröt över 200. Hur mycket ben? Eller hur mycket pengar får vi tjäna på för det, rättare sagt. Det är ju mer... Det är det vi fokuserar på nu.
In i det här berget, så bara på is, jag bröt inga ben. Jag bröt typ två ben av det där. Vad är det här för dålig runda? Boom. Jag bara flög in i den där väggen och det såg inte heller. Det är ju inte så heller superont. Snart kan vi låsa upp den här. Berget. Det där 3 miljoner, 3,6 miljoner. Jag tror vi kan göra det på ett fall. Men kanske inte. Det kanske inte går. Hoppas vi får en väldigt bra smäll till här. Det kan hända faktiskt. Det kan det göra. Oh. 126 ben, 128 ben, 133, 38. Ja, vi får se. Ett fall. Precis. Jag behöver bara ha 5548 tror jag kvar. Vad jag var bra på matte. Och nu spånar jag här. Jag tror jag någon gång kanske har varit här i något tidigare avsnitt. Eller, alltså i mitt gamla skin. Alltså här. Här är man asa högt upp. Fast det är ju lite nedgångar och så. Det är ju inte så bra. Så. Aj. Oh my god. Det är mycket bättre än det där berget. Vi kan inte... vi kanske bryter över 200 ben om vi fortsatt ramla ner där. Alltså, herregud. Inte ramla ner än, Ellis. Inte ramla ner än. Boom. Billy bang, boom, billy bang. Nej, jag tappar farten där. Jag bara låg mig och chilla mig där. Jag bara låg och chilla. Boom. Boom. Så. Boom, billy bang. Boom, billy bang. Va? Jag bröt inga ben. Va? Jag bröt inga ben heller. Varför bryter jag inga ben nu? Ja, där bröt jag några. Tack. Vad får jag för det där då? Så. Ja, vi fortsätter vidare. Jag tycker det här verkar superbra. Dansku. Eller har jag läst ditt namn tidigare? Ja. Jag stannar där. Gud vad det där gick dåligt. Bara 9000. Nu går det väldigt dåligt här. Så. Boom. Boom. Oh. Boom. Sen gör vi så här. Boom. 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 Och jag flyger upp till och med. Boom. Snart. Ja, 155 ben. 26 är den. Snart har vi spelat in i 30 minuter. Vi kanske har gjort det redan. Jatt. Här är han som heter. Så. Herregud. Jag har säkert också låst upp firework. Ja, det har vi. Och så glider vi ner i vattnet. Herregud, kolla. Kolla blicken jag fick. Vin alltså. Så. Och så. Där, nu kom vi högt upp på den här. Så. Och så. 160 ben. Och nej, 100, nästan 170 ben.
Snart är den 30 på klockan. Ja, yeah, då blir det tufft. Då blir det tufft. Då blir det typ... då kommer jag säga att det snart är 40 minuter jag spelat in. Aj, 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 aj. Oh, aj, aj, aj. När det är 31, då tror jag att vi har spelat in i nästan 40 minuter. Alltså 16:31. Jag har värsta bergsklättningskläderna här. 58 000 någonting. Jag hann inte läsa vad det var för något på den mätaren. Alltså jag känner igen mig väldigt mycket. Någon anledning. I en video så tror jag att jag visade upp alla nivåer som jag hade då, men ja, nu har jag lite bättre nivåer. Det är samma som på mitt gamla konto. Oh, över 180. Och jag bröt några såna där konstiga ben och det där. Snart är jag 500 000. Jag ser alltid när det är en minut. Först så bara jag efter varenda tionde minut. Oh my god. Men nu bara varenda typ. Alltså vart är jag någonstans? Vart hamnade jag? Ah, där hamnade jag. Jag bröt 194 ben. Tror du vi skulle kunna bryta såna här alla ben i kroppen här? Det kan vara möjligt, tror jag, om vi hittar rätt sätt att göra det på. Som vi måste göra för att klara det. Så. Ni hör nog säkert ljudet i bakgrunden. Hon håller på och leker. Varför reagerar jag exakt varenda minut liksom på att nu är det en ny minut, nu är det en ny minut. Kommer jag göra det så 2 minuter till eller? Och ni kan se klockan där och vädret. Exakt 0 grader. Verkligen exakt 0 grader. Alltså precis mitt i prick i 0 grader. eller kanske en minus. Jag vet inte riktigt den där. Jag fattar inte den. Ni kanske fattar den bättre än vad jag gör. Jag tror det. Ni är typ vuxna. Eller inga är vuxna och kollar på mig. Så om ni är tonåringar så kanske ni kan. Kanske ni vet det. Mitt huvud är under marken. Men jag tror de flesta som kollar på mig är barn. 700 000, 750. Det är många sjuor. Det är 2 700 i de talen. Det är en tuff siffra vi nu är på. Vi lever i en tuff siffra som är 2023. Om ni håller på. Det är den siffran vi lever i. Japp, fast den här lever i år 7756, den här siffran. Håkall. Nej, inte Håkall, så Ellistollet lever i den list. I lever i den. Men varför säger jag Håkallsång? Jag skapade typ det här kontot för 10-11 månader sedan. Hur kan jag blanda ihop det redan då? Kan nog många undra. Alltså, det är ju bra att landa här på i början. Av fallet. Då börjar vi med typ 61 ben. Oh! Typ över 100 ben från början. Så. Oh, 180 ben. Ja, det där. Boom. Så. Nu har vi däremot spelat i 40 minuter. Tror jag. Så det här är nog den längsta videon jag har spelat in. Alltså inte Jonathan, han spelar in video som är i över en timme.
Men jag tror jag aldrig har spelat in en längre video. Nu har jag Gindis världsrekord här på kanalen med Ellis videos. Så 600. Ja, nej, jag kan inte det. Nu var jag typ i hälften av benet. Eller nej, jag var inte i hälften av benet. Jag var ganska nära benet att bryta ett ben, tror jag där. Och vi ser level 4. Jag kan inte slutdosera för någon anledning. Nästa är level 5 och det kostar typ lite mer än... Ja, sista berget på originalberget kostar. Sista berget på originalberget. Nu är vi i det andra berget. Det låter ganska konstigt, tycker jag. Och återigen, varför reagerar jag varenda minut? Jag säger det också varenda minut, typ. Så, nu ramlar jag ner. Plums. Kan man se mitt face om jag vrider mig, kanske? Man kan se det. Ja, nu tror jag Jonta inte pallar redigera. Nu har ni typ... Nu har Jonathan typ inte redigerat på typ 23 minuter. Om han ens redigerar, jag vet inte. Jag ska nog förvarna, jag tror jag kommer att förvarna han innan lunchen att inte redigera. Det kommer inte att palla, typ. Det luktar mat. Så det var allt för denna video, väldigt långa video. Så vi ses i nästa video. Hej då!